Citizen Science gör att forskare och myndigheter får tillgång till mycket data som kan komma från platser och tillfällen som annars inte undersöks. Nu finns en uppdaterad app, Rappen, för att rapportera vattenlevande organismer. Den har tagits fram i samverkan mellan Artdatabanken och Havs- och vattenmyndigheten och integrerats med Artfakta Artportalen, som idag innehåller över 80 miljoner fynd från landet. I skolprojektet om främmande arter, som är ett marint kunskapshöjdarprojekt genom Länsstyrelsen i Västra Götaland, används rappen i undervisningen. På så sätt bidrar elever och lärare med observationer av vattenlevande arter från våran kust. Alla som ser något ovanligt på båtturen, när man badar eller bara vistas vid vattnet, kan enkelt via sin mobil rapportera detta. Till exempel en späckhuggare utanför Kosteröarna, en främmande kinesisk sötvattensmanet i en svensk sjö och många andra ovanliga upplevelser. Just sådan information är viktig för kunskapen om den svenska naturen.